Du jävlar! Jag har lugnt under vandet, det blir ingen kul där, det vet du. Helvete! Praktiktid över nu och med Moberg erbjuder mig en tjänst. Grattis, redan. Tycker du att du tar det? Självklart tycker jag det. Ja, det tycker Gullvall också. Jag gick och köpte mig en vandrande pinne. En vandrande pinne? Varför då? Nej, det sägs ju att de här jävlarna ger en bättre sömn. Och har du sömnproblem? Nej, det är som en spårkärm som farsan en gång i tiden, vet du. Dörren kommer när man minst anar det. Va? Vad har det med din vandrande pinne att göra? Nej, vad fan, det förstår inte du. Du är ju polis. Nej, vad fan, Martin. Ska vi ta oss en stänkare eller? Ja. Bättre sömn. Skitsnack.